Uppgift nummer 14. Placera A, B och C på rätt plats i diagrammet. Som ni ser här. Ska vi titta först. Det här är omkrets här uppe. Är omkrets. Här är area. Det betyder här är det mindre area, noll omkrets. Så ska vi titta. Vilken som har, tycker ni, som har största omkrets. Som den här är 1 centimeter. 2 centimeter menar jag. Så här är det omkretsen. Här är 4 ju. 4, 8. 8. Längdenhet säger jag. Alltså jag är inte säker att det är centimeter. Den här är. Så är jag redan ju. 6. Och sen 12 där. Så. 12 plus 1. 13. Längdenhet. Ungefär. Det är inte exakt den här. Och den här är 1,5 om jag säger så. 1,5 där. Och den här är 2,5. 2,5. Så har jag ju. Nej. 5 menade jag. 2, 2, 1. Så 5 är det. Så 5. Så 5 plus 5 är 10. Sen 13. Ungefär. Cirka också 13 här. Längdenhet. Okej. Okay. Så omkretsen är lika stor. B och C har lika stor. Men arean. C har större area. Så skriver jag C där. Och B där. Ser ni? Och den minsta omkretsen är det. A. Så man kan titta på det. Man kan i det, den här B och C som är svårast bara att tänka. Därför de här nästan exakt lika. Nästan exakt lika enligt vår den som vi har räknat. Men deras area, C har en större area jämfört med B. Det är därför att C måste vara i den här punkten. Okej? Okay?